Tack så mycket för det. Det ska bli väldigt trevligt att få tala om för er var vi står någonstans nu och vart vi är på väg. Men jag ska redan från början göra er besvikna med att ni kommer inte få reda på om det blir en station på bro eller tunnel eller på backen eller så, eller inte heller när den invigs. Men ni kommer få reda på lite mer om processen. Var vi står, vad är det vi har gjort för överenskommelse med staten och inte. Sen är det nästan rätt som Anna sa, just nu finns jag inte med i någon förhandlingsgrupp och det är viktigt att säga så att man inte tror att man kan påverka direkt genom mig. Däremot har jag ju i min tidigare roll som kommundirektör i Linköping varit den som har skött just förhandlingarna med både Trafikverk och Sverigeförhandling. Men nu har vi Palle Håkansson på plats och Peder Brandt var emellan oss. Och det är alltid kommundirektören som leder förhandlingsgruppen. Ostlänken, det behöver man inte säga så väldigt mycket för er som sitter här vad egentligen Ostlänken är, men jag tycker ändå att det kan vara klokt att rama in vad det är vi pratar om egentligen. Vi pratar om nya järnvägsspår med någon typ av hastighetsstandard, en fråga som ständigt debatteras i 250-320, och hur viktigt är det egentligen? Det är väl en sån fråga man behöver ställa sig. För det som det handlar om är naturligtvis att man ska få korta restider från den plats man tar sig till den plats man ska. Oberoende av om vi pratar inom regional pendling, och där är Ostlänken en jätteviktig faktor, för jag tror att alla som pendlar i Östergötland känner av trycket som är på södra stambanan, problematiken, hur vi inte längre klarar av att hålla så kallade robusta tidtabeller med Östgötapendeln. Det är jätteviktigt. Det är det viktigaste för de flesta av oss som finns här. Sen är det också viktigt hur snabbt vi tar oss till en större marknad. Om det är Stockholm, Göteborg eller Malmö. Men då pratar vi inte bara Ostlänken. Då pratar vi hela höghastighetsjärnvägsnätet. Och hur det i så fall ska komma fram. Vi pratar om de tätare förbindelserna. Och då pratar vi inte i första hand heller om ändpunkterna Stockholm, Göteborg och Malmö. Utan vi pratar om hur vi får en ökad kapacitet för den inomregionala och mellanregionala pendling som är avgörande för hur en arbetsmarknad funkar. Hur man får en större närmarknad, hur man underlättar kompetensmatchningen för alla oss, privata eller offentliga, som finns på arbetsmarknaden. Poängen med höghastighetsjärnvägen är ju dessutom att ta det här större greppet, att man kan binda ihop starka regioner. Vi pratar i Stockholm, Göteborg, Malmö, Ås i mitten, ett antal köpingar längs en höghastighetsjärnväg. Jönköping, Linköping, Norrköping, Nyköping. Tillsammans är lika stor arbetsmarknad som Skåne. Det är klart att det är intressant om vi tajtar till och så blir lika små och nära som det är Skåne. Men för oss är det också ett väldigt stort och viktigt skede i stans utveckling. Och vi ska bygga ny centralstation i ny stadsdel. Eller rättare sagt som det heter när vi pratar om att stan ska växa över ån, som vi ju kan se här. Att vi ska bygga en ny stadsdel som omgärdar en ny järnvägsstation. Och då pratar vi om omvandlingsområdet på andra sidan Stångån. Där vi har tänkt att placera en ny station som möjliggör både höghastighetstrafik och pendlingstrafik. Jag kommer tillbaka lite till det, för bostadsbyggandet är också en väldigt viktig del i vad vi har lovat staten att vi ska klara av. Och vad det då är som grund i förhandlingen om att staten ska leverera. Men det är det här vi pratar väldigt mycket om i dagsläget med utgångspunkt från Linköping. Så når vi ungefär 500 000 människor. Ungefär 200 000 arbetstillfällen. Och med en höghastighetsjärnväg som binder ihop systemet med ett optimerat kollektivtrafiksystem, det vill säga att vi har frigjort kapaciteter på södra stambanan för ökad pendeltågstrafik, så blir siffrorna radikalt annorlunda. 2 miljoner ungefär invånare och 1 miljon arbetstillfällen. Det är en faktor 5 över en natt. Det är klart att det ger både investeringsmöjligheter och kommersialiseringsmöjligheter och framtida intäkter. Det är därför vi pratar så mycket. Vi är inte så jätteintresserade och som kommun genuint okunniga på ballastfria spår eller fixerade spår eller 250 eller 320. Det är liksom inte det vi pratar om. Vi pratar om effekterna av alla de tekniska valen som måste göras för att järnvägen ska göra jobbet och inte vara snygg att titta på utan faktiskt funktionell att åka på. Men det är det som är det intressanta. Nu skrev jag järnvägsutredningen startar 2004, men det var en förstudie som startade 1999 tror jag. Vi har ju Anders i rummet som både gjorde förstudie och var med i järnvägsutredningen så längst ner här. Så att här har vi en ålderman när det gäller planeringen av Ostlänken, så kan man ställa delikata frågor till honom efteråt.
Men det här är lite av det som har hänt som har berört Linköping planeringsmässigt. Viktiga frågor. En järnvägsutredning startar 2004. Den fastställs sedan 2010. Då slutar den ungefär här borta. Precis nedanför huset ligger Steningeviadukten. Sen försvann järnvägsutredningen ett tag. Ni ser att det är 2 år innan någonting händer här. Ostlänken försvann ur nationell plan. Det var ingen av oss som trodde att det liksom skulle bli av. Förklarades robust olönsamt av Anders Borg som finansminister. Och sen helt plötsligt så dyker alliansledarna upp på torget här augusti 2012 och säger vi ska inte bara bygga Ostlänken, vi ska bygga ny stambana i Sverige med höghastighetsstandard. Vi tänker börja här i Östergötland och Ostlänken som första etappen. Och då blir det väldigt bråttom. Och under tiden med det vi hade precis utlyst, det var faktiskt 7 eller 8 dagar före alliansen var här, så utlyste vi en stor arkitekttävling för vår nya stadsdel som skulle innehålla ett resecentrum med höghastighetsstandard. Och då började vi vrida och vända på den här järnvägen som skulle sluta i Steninge och kanske flyga tågen därifrån eller något annat. Det är lite oklart vad man skulle göra. Det var liksom inte omhändertaget. Så då kom vi överens med Trafikverket och startade en kompletterande järnvägsutredning för passagen genom Linköping. Och då tittade vi, går det att passera också under Linköping? Det kan ju vara smart eftersom delar av Linköping faktiskt är bebyggt och planerar att bebyggas. Och då slutade det med att fullmäktige 2014 förordar korridor som går förbi här men under jord. Och sen blev det en massmedial diskussion om förbigångsspår och tunnlar och kostnader och bredder på broar och det ena med det andra. På olika typer av antaganden, sakbaserade eller rena spekulationer. Men i grund och botten så kan man säga att järnvägsutredningen från 2010 som slutar vid Steninge, det är den enda fastställda järnvägsutredningen och det är staten som bestämmer hur det ska bli. Sen har man gjort en komplettering där man tittar på en passage genom Linköping. Den är inte fastställd. Där har Linköpings kommun som en av flera remissinstanser förordat ett alternativ som är bäst för stan och staten har inte fastställt den. Sen dök upp ett tilläggsuppdrag. Och då började det riktigt gå bananas, för då började man diskutera stationer vid Tornby och så. Så var det aldrig. Tilläggsuppdraget som Trafikverket fick av Sverigeförhandlingen handlade om att göra ett förbigångsspår för höghastighetstrafik som inte skulle stanna, men så kallad bibana, det vill säga leda in de tåg som ska stanna på befintlig järnväg och stanna vid befintlig station och titta på om det gick och vad det kostar. Och då konstaterade man, det går inte. För nuvarande station är för trång. Vi kommer inte dit med bussar, taxibilar, pendeltåg och nya höghastighetståg. Så vi får göra på något annat sätt. Mitt i hela det här jobbet, när vi tittar på passagen, för vi var överens med Trafikverket, det är inget smart att stanna mitt i Sveriges 5:e största stad. Det är smartare att ta sig igenom. Att etablera på och av mitt i stadsmiljö, det är bara pengar i sjön. Om man ändå tror att man ska bygga vidare. Så vi sa att försök nu tillåtlighet att vi låter bli centrala Linköping. Vi kan inte ha den osäkerheten att vi inte vet hur långt vi ska åka. Om vi ska vara på backen, om vi ska vara i luften, om vi ska under marken. Utan sortera bort det, dra ett streck utanför Linköping. Begär tillåtlighet som man måste göra med så här stora projekt. Det har Trafikverket gjort och regeringen håller på och bereder den frågan. Det tar väl något år, 1,5 till kanske innan de säger någonting. Och så jobbar vi på under tiden. Sen dök Sverigeförhandlingen upp på banan och skulle då börja förhandla fram nya lösningar vid sidan av Trafikverkets pågående planeringsarbete. Jag kommer till det budet som överlämnades i februari 16 som vi sen förhandlade och hittade en accept på. Och under tiden har en järnvägsplan börjat för den sträckan som är från Tallboda bortåt, så att det pågår ett arbete med att förverkliga Ostlänken även i Linköping. Sverigeförhandlingen binder ihop alla städerna. Vi pratar om höghastighetsstationer på några ställen, Linköping, Norrköping, Jönköping, eventuellt Skavsta eller inte. Det får vi se vad det blir, olika typer av stationer med olika hastighetsstandarder. Det är en pågående förhandling. Det bud vi fick, ni ser att det här var liksom inte klart ens, och det viktiga här är en typ av förskottering, en typ av bostadsåtagande och ett objekt. Objektet här är viktigt. Järnvägsstation i Linköping belägen nära befintlig station. Ansluter
funnit förbigångsspår. Förbigångsspåret ska passera höghastighetståg. Och det är höghastighetståg med plattformslängder som ska vara här som möter höghastighetståg. Det här var liksom viktigt för oss. Centralt belägen station i närheten av den befintliga med höghastighetsstandard. Det var det som vi fick förhandla om. Det slutades med att vi ska förskottera vid den tidpunkten 152,8. Nu skulle det vara 155,1 ungefär. För det är nämligen befolkningsantalet som sätter grunden för förskotteringen. En medfinansiering som bara blev en förhandlingsfråga. Hur mycket ska vi bara betala helt enkelt, medfinansiera den statliga järnvägsanläggningen? Och vad är det för någonting vi lovar att vi ska skapa under den här tiden i bostadsåtagande? Och då har vi sagt att ja, fram till 2035 så fixar vi 15 300 bostäder. Därmed är det inte sagt att Linköpings kommun ska bygga 15 300 bostäder. Vi bygger inga bostäder alls. Men vi ska ha mark- och planframförhållning. Vi ska göra åtaganden via ägardirektiv som har gjort till Stångåstaden om att allmännyttan också tar en del av de här etc. Och staten lovar då en central placerad. Och nu börjar vi snäva in lite här. Vad är en central placerad? Ja, det är öster om Stångån, det vill säga på andra sidan. Och bort till gamla Biltema ungefär. Riksväg 35, där man går under. Det är på det området man får vara. Det är vi överens om. Vi har inte sagt om det ska vara högt eller lågt eller så. Men det blir platsen. Det vill säga vi säkrar vårt omvandlingsområde här borta. Man säger att anläggningen ska dras fram i en befintlig korridor bort till Glyttinge. Och det betyder att man ska passera där järnvägen passerar här. Vi ska inte söka nya vägar genom stan. Den kan vara under. Den kan vara upplyft. Men vi ska inte gå någon annanstans i sidled än där järnvägen idag finns. Ett viktigt medskick bortåt. Och man ska minimera barriäreffekterna. Det betyder att då måste man börja fundera på, ska man lyfta upp eller ska man sänka ner? Eller hur ska man göra så att det blir så mycket som möjligt som går att bebygga runt omkring? Att vi får en tillgänglighet för kollektivtrafik och att vi kan röra oss relativt fritt i gatorummet som medborgare. Det är ju att minimera barriäreffekterna. Hur? Återstår att se. Vårt bostadsåtagande då, hur tänker vi här? Vad är det vi ska försöka göra? Jo, vår utvecklingsplan för innerstan, summerar vi ihop det här och tänker oss att vi går på de högsta, så är vi liksom klara med de här fram till 2035. Sen bygger vi på andra platser också. Vi tar ju planprogram för Mjärdevi, det är planprogram för Skäggetorp som är på gång. Ni som är byggare vet ju att det växer så det knakar i Harvesta, Ullstämma, Vallastaden etc. Så att det kommer byggas mer, utan det här är det som vi nu planerar för innerstan. Men det är klart att Steninge här, omvandlingsområdet, om järnvägskorridoren ska behållas här, då vet vi faktiskt inte idag, kan inte jag stå och utlova om det är 2,5 eller 5 000, det beror helt på hur barriäreffekterna minimeras. Men det här är så vi har börjat att planera, så får vi se var det landar. När man säger befintlig korridor, ja men då kan man titta på den här lilla kartan. Vad är det som är utrett? Och nu är inte förstudien från 99 som Anders höll i här, utan här har vi bara lagt, eller Trafikverket har lagt 2003, 2007, 2010 och 2014 års utredningar om centrala Linköping. Och då är det intressant att förhålla sig till egentligen det här området. Här har vi området där, här har vi området där stationen kan placeras. Egentligen mellan den och den här punkten. Här är befintlig järnvägskorridor. Här är Glyttingen. Så vi har sagt att man ska komma ut här borta. Man ska komma in den här vägen från Tallboda. Här ungefär går gränsen för järnvägsplanen som är på gång. Och resten av området ska nu utredas. Och det är det viktiga. För det som nu hände på nationell nivå, att budgetproppen som kom sa att förberedelserna fortgår. Första viktiga steget när regeringen presenterade sin budgetproposition. Strax därefter konstaterar Trafikverket att det här med att uppgradera den befintliga stambanan, det tror vi inte riktigt på. Det blir inte samhällsekonomiskt. Båda alternativen är samhällsekonomiskt olönsamma, men det minst olönsamma är att bygga höghastighetsjärnväg. Alltså förordar Trafikverket det. Infraproppen presenterades då 6:e, överlämnades den 11:e. Då säger man att Ostlänken är första delen av den nya höghastighetsbanan som i sin helhet ska byggas när ekonomin tillåter. Men Ostlänken ska byggas nu. Det står man fast vid. Och en del av Ostlänken är också finansierad. Det finns ungefär 20 miljarder i nuvarande nationella plan. Och den nuläges beräknade kostnaden är 55. Så man behöver således komplettera med 35 i nästa nationella plan. Och det ska nu göras efter att infrastrukturproppen har passerat riksdagen. Den debatteras den 12:e, förväntas beslut den 13:e. Så att den 13:e
december på Lucia, då får vi reda på om riksdagen ger klartecken på infraproppen som säger att Ostlänken ska byggas nu och skjuta till pengar i nationell plan. För då kommer de valen tydliggöras under 2018 när Trafikverket kommer in med ett förslag på nationell plan efter samråd med regionala parter och så. Parallellt med det fortsätter vi diskutera med Sverigeförhandlingen. Här hos oss då? Ja, jag nämnde att tillåtlighetsansökan är på gång. Där är vi inte med. En järnvägsplan pågår mellan Bäckeby och Tallboda. Det är VSP som gör det jobbet. En lokaliseringsutredning för Tallboda. Nu har vi gått lite längre bort, för det har vi fått fram i våra diskussioner med Trafikverket, den fortsatta förhandlingen. Vi slutar inte vid Glytting, utan vi går ut än så länge till Tift, och det pratar vi egentligen om rondellen där man kan välja att åka mot Motala eller fortsätta mot Mjölby. Och varför är Tift intressant? Jo, för att det möter den åtgärdsvalstudie som kommer söderifrån och anslutningen till Jönköping i slutändan. Och då är frågan, var ska överlämningen mellan de här två trafikverksregionerna ske? Jo, det sker vid Tift ungefär. Sen är det inte så att vi pratar Tift som sådant, utan det är en punkt på kartan för överlämning. Det är också så att Trafikverket är väldigt tydliga med att den sträcka som vi nu pratar om till Tift, den ingår i Ostlänken. Och den ingår i den totalekonomi som är redovisad som 55 plus framskrivningar. Då. Och då kommer man till andra siffror, men det är det som gäller. Det är också så att vi hanterar sträckan genom Linköping som en egen järnvägsplan vid sidan av tillåtligheten och kommer då kunna gå på en miljödom direkt på den planen. Det vill säga att vi behöver inte sinka tillåtligheten och vi behöver inte invänta tillåtligheten, utan det här kan ske i egen planeringstakt och sen bindas ihop. Och det finns skrivningar i tillåtlighetsansökan som säkrar upp det för de som är miljöbalksintresserade. Vi kan inte svara på tidplanen. Däremot så kan jag säga att det rimligen är det så att vi vet lite mer någonstans fram till sommaren 18. För Trafikverket har inte definierat direktiven för lokaliseringsutredningen på den delen planering som gör det. Så den andra delen, projektet Ostlänken, kan inte påbörja upphandling av en konsult som således inte har börjat jobba och därför inte kan tala om exakt hur det ska bli. Så det vet inte vi. Vi vet vad vi har skakat hand med staten om. Vi vet vad som är grunden för vårt åtagande med placering, minimerade barriäreffekter, tillgängligheten. Och vi vet vad vi har lovat. Men exakt hur det ser ut, det vet vi allihop om ett tag. Men etappvis, 13 december, klartecken eller inte för infrapropen, nationell plan under våren. Då kommer det parallellt med det ha kommit direktiv för upphandling, sannolikt en upphandling uppe på en konsult som kommer utses någon gång under våren, påbörja arbetet och leverera sannolikt inom något år första preliminära saker för samråd där alla bjuds in. Så det är vad vi vet och kan säga idag. Tack!